Idag ska vi tala om min kanal, Polski Pies. Den går inte så bra för att vara helt ärlig. Och jag behöver prenumeranter. Ett sätt att få prenumeranter är att synas på sociala medier, Twitter, etc, etc. Och det gör jag så mycket jag kan. Men jag märker själv att det går inte så snabbt som jag vill. Därför behöver jag er hjälp. Det är så här, det finns något som kallas Guldtuben. Guldtuben är typ som en sorts nedbantad Oscarsgala för svenska YouTubers. Där alla samlas och det är prisutdelning och det är skit och man nomineras och tittarna avgör. Vilket är lite korrupt kanske, det behövs en jury som avgör vad som är bra och inte. Man kan inte gå efter tittarna för då kommer den med mest prenumeranter vinna såklart, givet. Och jag märkte att om man blir nominerad till Guldtuben, då får man massa prenumeranter, massa visningar för att folk kommer in och kollar. Men, jag tänkte att ni ska få kolla vad jag har gjort. Jag har gjort en lista här. Guldtuben 2017. Och här står det allting som man kan nomineras för. Jag tänkte om ni nominerar mig för allt det här, då kommer jag ju att garanterat bli pris för något i alla fall. Så det här är inte helt jävla onödigt det jag har gjort nu i år. Och jag tycker att ni ska nominera mig för det mesta. Rösta på mig. För att jag är grym. Och jag gör det här för er skull, etc, etc. Så jag skallade upp lite saker här. Vad som finns. Och så ska ni helt enkelt avgöra själva om ni tycker att jag är värt det. Årets YouTuber. Jag vill tacka för allt stöd du har fått i den här sjukhusvistelsen. Att operera bort en hemorrag är inget man skrattar åt. Men det är något som man behöver göra ibland. Det var faktiskt stor som en golfboll. Årets serie. Årets YouTube-klipp. Årets stjärnskott. Så, nu passar lite mer. Nu kanske jag får de views jag förtjänar. Årets style. Årets dolda kamera. Josefin står och duschar. Jag tänkte att vi ska göra ett litet prank på henne. Hon vet inte hemma, men jag och Oskar här. Vi kommer nu sen. Smid in och så. Så hon där duschar. Häng med. Årets artist. Årets artist kan jag inte ta på mig för att det är Jockeboy. Nej, det finns ingen bättre artist än han. Årets gamer. Årets humorkanal. Alltså, du är dum i huvudet. Årets vloggare. Årets action. Årets lufte. Jag kan göra så här hela dagen. Och sist men inte minst, årets collab. Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Det har varit kul om ni gick in där typ så här när det väl kommer. Och gör det här nu för min skull. Efter allt du gjort för erans skull. Fucking rökt pipa och sånt. Jag har gjort allt det här. Jag tror att nomineringen öppnas om ett halvår, så det spelar ingen roll egentligen. Det är bara en skitsak här. Tack för att ni kollade. Och glöm inte att gilla mina sociala medier. Instagram, Snapchat. Och jag ska fem. Och fucking skicka ner problem som vanligt. Tack, hej!